Nya Espace är som standard utrustad med en reparation och däckpumpningssats. Verktygssatsen ligger under golvet till höger framför den andra stolsraden. Satsen innehåller ingen domkraft. Det finns dock ett reservhjul som tillval. Hjulet förvaras under bilen. I bagagerummet på bilar med Bose-förstärkare. Lossa de tre skruvarna och vik undan förstärkaren åt sidan för att komma åt luckan. Lyft upp luckan och ta bort locket. Använd bara fällkorset för att veva loss hjulet. Ställ hjulet upprätt utanför bilen för att ta loss vajern och fästet genom fälgen. Säkringscentralen i kupén finns på vänstra sidan av instrumentbrädan. Åtkomst sker genom att ta bort säkringscentralens lucka.